Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabbast öppnar nummer tre, Livy Offshore, och 4 Wild Up, följd av 7 Don't Give Up Maurits. Sedan är det 5 Luna Piena och 6 Tamara Face, invändigt nummer 1 Silver Ideal, sedan 2 No Go. Sedan är det också 8 Mai Tai, 10 Dollar Dream, 9 We Claw. Ledare gör 3, Livy Offshore, med nummer 4 Wild Up i rygg, tredje häst nummer 7 Don't Give Up Maurits. Som första häst i andra spår nummer 6 Tamara Face. 500 meter, en 12,3. Andra par utvändigt för 5 Luna Piena. Sedan i fjärde par nummer 1 Silver Ideal och 2 No Go. Utvändigt där avancerar 9 We Claw. Avslutar gör 8 Mai Tai och 10 Dollar Dream. 3 Livy Offshore leder via tredje spår nummer 9 We Claw. Sedan är det 4 Wild Jeep och nummer 6 Tamara Face. Där bakom 5 Luna Piena. 9 We Claw fram utvändigt då, omledande nummer 3 Livy Offshore. Hästarna på väg till 1000 meter efter en 15,6. Vi börjar sista varvet. Där framme har vi 3 Livy Offshore och 9 We Claw sida vid sida. Följd av nummer 4 Wild Up. Fjärde häst 6 Tamara Face. Sedan 7 Don't Give Up Maurits, 5 Luna Piena. Därefter 1 Silver Ideal, 2 No Go. Och slutar ju 8 Mai Tai och nummer 10 Dollar Dream. Ut på sista bort långsidan leder 3 Livy Offshore. Har utvändigt nummer 9 We Claw. Där bakom nummer 4 Wild Up. Fjärde häst till 6 Tamara Face. I tredje spår avancerar nummer 2 No Go. 3 Livy Offshore, 9 We Claw, 4 Wild Up. Framme som fjärde 2 No Go, invändigt är 6 Tamara Face. Mitt i den sista kurvan leder nummer 3 Livy Offshore, har utvändigt 9 We Claw, liten lucka nu till tredje häst som är 4 Wild Up. Där framme nummer 3 Livy Offshore och 9 We Claw. Sida vid sida in på upploppet, nummer 3 Livy Offshore och nummer 9 We Claw. Invändigt 3 Livy Offshore, på utsidan med litet övertag nu nummer 9 We Claw. Nummer 9, We Claw, före nummer 3, Livy Offshore. På väg mot segern, nummer 9, We Claw.